Det är torsdag och det är dags för ett nytt avsnitt av Fjällstugan med oss, live and direct, Hans Olsson. Som vanligt tänkte jag säga. Eller hur? Ja. Väldigt härligt. Men det är alltid kul att vara här. Det gläder mig. Hur har din helg varit? Den har varit bra. Jag fick lite frisk luft upp i år. Det var jättekallt och fint. Så jag kom upp på fjället och fick se lite grann. Och sen alltid kolla racing är kul liksom. Ja, det har ju varit en fullsmetad. Även om jag var lite ledsen över att det inte blev störtlopp i Garmisch. Mm. Det hade jag lite sett fram emot. Ja, alltså det är ett häftigt störtlopp. Och jag skulle ju säga att på damtorna är det ett av de svårare skulle jag säga. Mm. I alla fall nederbiten. Det går fort, mörkt och är... Ja, men Chamonix var häftigt, slalomen. Mm. Verkligen. Kul. Det här ska vi prata mer om. Men vi ska också prata om framfarten i Kravets i Slovenien där Hanna Aronsson gjort bra ifrån sig. Vi ska till Folgaria och jag vill prata om revolutionen av Carl Jonsson. Så att, men vi börjar i rätt ordning. Dags för veckans VC. Veckans världscup alltså. Vi ska börja i den franska alpbyn Chamonix där det har varit slalom gånger två. Och hemmaseger i form av Clément Noël. Ja, det där var nog ganska efterlängtat från hans sida tror jag. Det var ju två efterlängtade segrar skulle jag säga, de här helgerna. Men framförallt den här dagen. Och det var ju lite så här snack, orättvisa förhållanden och så här. Jag vet inte om jag håller med. Alltså det är så här, ja det är ett annorlunda förhållande mot vad de normalt sett har. Men ser du på pallen, är det någon så här superöverraskning tycker du? Nej. Nej, och det är alltid de bästa åkarna som vinner, även om... Det kanske i sådana här förhållanden blir lite omkastningar, vilket är ganska kul tycker jag. Att det blir lite uppkörningar och så. Ja, lite. Ja, så är det. Nu var det jättemycket. Men det var ju en tajt första åk som då också gav möjligheten till den som satte ett bra andra åk att köra bra. Så eftersom tidsmässigt var så tajt så var det inte så dåliga förhållanden. Jag kan ju köpa Kristoffer Jakobsen som vi ska prata mer om alldeles strax. Han var ju inne på att så här, varför slänger man ut portar i den här backen och kallar den för världscup? Och det handlar tror jag inte om någon form av bortförklaring till hans egen prestation. Utan det är klart att jag kan ju förstå att med så nära VM, alltså man är inne i någon form av mode, alla söker någon form av svar eller bekräftelse på att man är på rätt... Det är ett tufft race att ha sista veckan i januari när liksom man borde vara klar med den här typen av försäsongstävlingar. Jag håller inte alls med. Men det gör inte det? Nej, jag tycker att det är skidåkning. Den här gången var det varmt, så är det ju i världen nu med den miljön vi har och allting. Så att... Ibland är det den här förhållanden och ibland är det is och hårt. Och jag tycker att som skidåkare måste du kunna hantera allt. För du ser de här som vinner, de hanterar ju allting. Så att det var inte farligt, det var ingen som slog sig. Det var liksom så här annorlunda förhållanden som normalt sett inte kör på. Men jag tycker att det ska man hantera också. Så är det. Alltså jag håller med. Jag tycker att tävlingen var skitkul att kolla på. Jag älskar ju när det kommer någon som verkligen tar chansen. Ja, i andra. Ja absolut. Nej, men sån som Ernie. Alltså jag menar... Han förtjänar ju de där platserna han åker upp. Ja. Han har så uppenbarligen så pass bra skidåkning i sig. Ja, och det är ju som inte sikt det handlar om. För det kan jag vara lite så här... Ja, absolut. När det är skiftande förhållanden. Ja. Men det här var ju ändå... Ja, det var samma för alla. Salt. Svårt. Ja. Jag såg mig själv återigen, som jag brukar säga, åka fruktansvärt dåligt i den här tävlingen. Ja. Alltså det var så här, oh, här skulle det tyvärr inte ha en Sanders Olsson med här. Vi hade ju förhoppningar på Kristoffer Jakobsen, som vi hade återigen ett fint första åk. Ja. Sladdade lite grann i andra, ja. Hamnade längre bak, besviken givetvis. Ja. En kostsam miss. Ja, och sen, ja så är det ju. Det, är ju liksom, det var en tight race, så lägger du inte full krut och full sula och börjar bevaka lite grann. Fan, det är lätt att det blir så där då. Mm. Bara liksom varje käpp lite mindre och så blir helt plötsligt blir en halv sekund. Kan bli en sekund liksom. Ja. Och i race 1 så gränslar ju Henrik Stoffersen port nummer 2. Och dag 2 då, så vände han på den berömda steken när han då återigen var högst upp. Och ja, bevisar väl lite grann för tvivlarna att så här... Ja, alltså man såg ju, jag tror inte jag sett han skrika så mycket någon när han har vunnit, men det där var... Ja, vem är kongen i sladdning ja, är ganska stark. Precis. Ja, precis. Det där var nog efterlängtat det. Och det är ju, jag tror så här, att, för jag börjar ju känna så här, wow, lyckas han liksom vända på den här steken? Mm. Alltså, jag kan ju ändå tänka mig att han vet ju onekligen vad han är kapabel till, men det är klart han också tvivlar. Mm. Det såg man ju Madonna, när det var tårar för första gången under alla hans år i världscupcirkusen i tv. Det var ju en klart emotionell norrman man såg där. Får jag flagga för ett tag? Flagga på. Så här är det. Salt, oaggressivt underlag. Ganska förlåtande rent setupmässigt. Han har pratat mycket om setupen, att det är den som inte stämmer, att skidorna går orent och allting. Han vann i Chamonix. Är vi tillbaks på torr, kall, stenhård snö? Mm. Jag vet inte om han har fixat inställningar för det. Visst är det så. Så att
Den här tävlingen vann ju på sin fantastiska teknik och skidåkning. Mm. Och att han verkligen drog nytta av bansättningen. Absolut. Han är ju duktig på det. Men inga garantier på att Kristoffer känner tillbaka nu. Jag bara flaggar för det. Ja, jag är helt enig. Ja. Att den enda tycker jag som har varit klarhet från klarhet rent setupmässigt. Och det blir mycket tjat om setup nu. Alltså inställningar på skida, platta, bindning, pjäxa. Alltså men det är ju för att ser man till de som har vunnit världscuptävlingar i år, det är ju oerhört små marginaler. Ja. Men den åker som jag tycker lyckas bäst med det, som jag tycker har fint, och det är klart en teknisk fråga också, men alltså Fosse Olevåg. Mm. Ja, det är sällan man ser vibrationer som man inte önskar när han åker. Nej, visst, det är både han och Kristoffer Jakobsen tycker jag ser ut som de har. Det stämmer. Ja. Det är ingenting som skorrar eller någonting som går orent eller någonting, utan det ser väldigt bekvämt och avslappnat ut om i alla förhållanden vi har sett i år. Exakt. Så att, och de har ju skiftat onekligen. Visst är det så. Och sen så vet jag inte hur mycket det är setup-inställning och hur mycket bara självförtroende. Mm. För uppenbarligen har de ju hittat en bra grundkänsla som sen då kan kanske översättas till alla underlag. Där ibland då har du lite halvkastkänsla, då börjar du rätt skylla på setupen och allting. Så att jag tror att självförtroendet de har, eftersom de har en bra grundkänsla, sprider ut sig över alla underlag också. Så att Och jag tycker att lika fantastiskt som Krill är i backen, lika härlig han är framför kameran. Ja, så absolut. Det är just det så. Man vet aldrig vad man får riktigt. Nej, verkligen inte. Men vi säger, det är en glad Krille dag två. Ja. Plats 10. Välbehövliga poäng in på konto om man ser till startnummer. Liksom. Men det är... Någonting säger mig att... Jag tycker att ingen av åken då han ändå är topp 10. Jag menar, han är ju... I två åk är han ju topp 10. Och jag tycker inte det ser ut som han förtar sig. Överhuvudtaget. Nej, visst är det så. Jag pratade lite grann med tjejen min Maria Pietelholmer också som sitter i SVT. Att det var inte den Krille vi har sett träningsåken, vi har sett när han fläskar på. Liksom. Utan det här var nog lite grann lite bevakningsrace skulle jag säga. För just när det blir det här spåret som det lätt blir då i saltad snö så kan inte han dra fram sitt S och bara smacka rakt på och köra som han vill. För då är det lätt att man dunkar ner i slaget. Jag tyckte han gjorde jättebra som då, ska vi istället kalla det ställa om då. Och verkligen går ner i spåret och går den lite rundare linjen då. Så att det var... Han gjorde vad han skulle det här racet, tycker jag. Det som är så sjukt spännande. Ja. Teori är ju att... Eftersom det har varit, de har ju poängterat hur mycket fokus det har varit på stabilitet. Mm. Alltså, antingen så är det här så att den nya Krille. Alltså att den kanske öser på mer än han var i sken av. I och med att han är stabilare i en överkropp. Eller så är det att han liksom... Som du säger, att han har tagit ner procenten tillräckligt mycket för att han ska kunna liksom göra sin grej. Men bevisligen, som man visar i dag 1, trots att han bevakar så kan han ju fortfarande göra misstag. Han, alltså han åker ju fruktansvärt fort. Och det är det här jag önskar nu då, att han har lärt sig när han ska ta fram svärdet och hugga för go for the kill. Liksom. Det känns inte som att han drog svärdet hela vägen den här helgen. Nej. Utan det var, han gjorde vad han skulle den här helgen. Mm. Men när väl tillfället ges, då kommer han att vara rädd då, eller vara beredd då. Jag förmenar, och det är också skönt, det har jag sagt hur många gånger som helst, men man har ju ganska länge sagt att Krille har någonting speciellt. Ja. Man visar det då. Alltså jag tänker just på media och reporter och sånt där. Ja, ni kan ju prata om hur snabba han är, men ni måste ju visa någonting här. Men nu tycker jag ändå att i en backe och underlag som man känner så här, det här är inte min favorit. Nej. Att han ändå lyckas vara topp 10. Absolut, för det hör man. Jag tycker att det kan avspegla lite grann intervjun också hur känslan på start är. För han var ju väldigt kritisk mot tävlingen. Liksom, att det var orättvist och det var tuffa förhållanden och svårt. Och visar du den känslan i intervjuerna, då är ju garanterat samma känsla på start. Mm. Och klarar du med den känslan att vara topp 10? Exakt. Hatten av. Ja, för han tyckte inte det här, han tyckte inte där och då så här, jag vill inte ha det här racet. Nej. Och så regnar liksom 24 timmar innan race. Och man känner så här... Men vad fan. Ja, och vara så pass bra i en världstävling med den inställningen, då har du högsta nivå. Ja, det är ju sjukt hur fort det har gått ändå. Jag menar, det är inte länge sedan han hade nummer 57 i Levi. Ja, det är härligt. Vi ska gå vidare till tävlingarna i Garmisch som skulle vara ett störtlopp och en Super-G. Det blev två stycken Super-G istället för att även där var ju väderförhållandena inte helt optimala för att tävla i fartdisciplinerna. Nej, visst är det så. Men någon som verkligen har fått ett nytt uppvaknande är ju Lara Goth. Alltså. Jag vet inte varför, men jag har alltid räknat ut den här ungdomsstjärnan. Hon kommer och kanske glänser lite grann och sådär någon gång. Men nu har hon ju verkligen hittat momentum. Mm. Brutalt. Ja, hon kör ju på... För jag tror också att när hon vann i, ska vi säga, Sankt Anton, med ett Super-G-åket när hon var ute och härjade på flacken. Det var en linje som inte var den besiktiga i alla fall. Mm. Och ändå lyckas vinna där. Jag tror också att det var så här,
aha, jag kan alltså göra det här och fortfarande vara med där uppe. Så hon är ju inte blyg, hon är ju inte det facket som kanske Corinne Suter, som jag trodde inför säsongen så här, hon kommer ge, hon och Gorgia kommer liksom att kampa hela vägen upp. Nej, just det, så hon är verkligen inte. Fyra raka Super-G-segrar, det är ju länge sedan vi hade det. Ja, verkligen. Och första pallen någonsin för Vlova och Tamara Tippler var, var trea. Och vi har ju pratat om det senast förra avsnittet om Mademoiselle, är hon inte. Gorgia. Tack. Ja. Hon är inte fransiska. Att hon inte riskerar. Ja, och det är ju ironiskt någonstans. Ja. Hon har liksom åkt med huvudet under armen till synes under en hel säsong med framgång. Ja. Dag två då ställs in på grund av väder. Hon ska åka i backen ner på sidan av tävlingshanget och ja, som jag förstår, en fraktur då i jag tror det är tibial plateau. Ja, det är väl det, alltså själva kotan där uppe då, att den Som jag tolkar det, toppen av skenbenet är det som är kaputt. Mm. Och det känns ju fruktansvärt tråkigt. För det är ju en profil man älskar att se. Ja, det är ju framförallt en av VMs största stjärnor. Mm. Hemmahoppet, liksom så här. Alltså. All marknadsföring har ju varit om Gorgia på Cortinas. Ja, det är supertråkigt när jag hör det. Jag bara tänker, men det är inte sant. Mm. Snälla, liksom. Och att det är ironiskt att det inte ens sker i tävlingsbacken. Nej. Där det hade varit så här, ja men high risk, high reward. Men här är alltså i en, mer än en transportåk ner. Ja. Och det skit. Men det är ju inte första olyckan som händer så heller. Så det är ju otroligt tråkigt. Ja. Som Johan Cleri för, vad är det, 2 år sedan. Han snubblade hemma på trappen hemma och slog sig i ryggen och fick sy 18 stygn och missa VM. Liksom. Så att det är så här, en kille som åker i störtloppsvärldskuppen går på trappen och halkar som en gubbe. Liksom. Det är så här, Och vi hade ju en dag till också med Super-G i Garmisch. För att vi hade ju tyvärr inga poängtagare från svensk del. Nej. Stella Fond. Mm. Väldigt nära, en tiondel bort. Ja. Och det är lite grann, jag ska säga det, att jag lärde god drog en dubbel. Därför vi också har all anledning att hypa henne som en stor super-duper-VM-favorit. Verkligen. Ja. Super-duper-duper. Hon har väl mer eller mindre säkrat den där Super-G-kuppen? Ja, alltså 4 raka seger och Gorgia borta. Och det är svårt att se att någonting skulle vända på den där steken. Mm. Och lite grann som, jag vurmar ju mycket föreställs fartinitiativ. För jag tycker ju att med tanke på den, om bitvis tycker jag att hon är briljant, men det syns ju att hon är lite ovan med höga hastighetssvängar. Och kan hon ändå vara en tiondel från poäng? Ja, och hur mycket träning har hon då? Nej, det är alltså så här, hon har ju kört slalom och storslalom mest. Men det här tycker jag tycker ofta att man kan kolla videoklipp för att se hur folk åker. Men jag tycker ofta att en stillbild kan säga mycket mer. Mm. Och när man ser den här bilden, alltså hon åker bra. Mm. Alltså hela liksom kraftöverföringen ner i skidorna och allting. Mm. Position, liksom. Alltså kroppsspråket, så att hon vill ju åka fortare. Så att det, alltså. För det skiner igenom att hon kommer från att hon har kört mycket teknik sista åren. Man kan ju se att hon liksom försöker högavlasta ibland och liksom komma ur sväng för tidigt istället för att bara komma på att så här, det, just fan. Det är ju lite hennes signum också, att hon kliver av svängen jättetidigt och bara vänta liksom. Så att får hon åka lite mer fart och bara lära sig att bara åka rakt fram, vänta och sen sorts. Mm. För jag tycker det går faktiskt bättre än vad jag trodde på förhand. Ja, nej, hon är bra. Kanske inte i förhållande till resten av startfältet. Det är de så pass bra skidåkare att de kan hävda sig med alltså en 20-30 plats redan nu. Det är jag övertygad om. Men också det att faktiskt ta sig ner utan att få en snyting. Alltså det, nu var det i och för sig väldigt få som körde ur i Garmisch. Men alltså både Sankt Anton... Och, det är inga snälla supergrön att kliva in i. Nej, och liksom... Det är det ju verkligen inte. Det är inte osannolikt att man får en sån här... Nej. En scare. Nej. Så är det. Men det har hon lyckats hålla sig borta ifrån. Jag tycker hon står så pass stabilt på grejerna och allting, så att jag tror inte vi behöver vara så oroliga för att hon skulle gå på någon propp. Rent känslomässigt. Jag hoppas du har rätt. Jag pratade med Linnea Ivarsson också som hade en tung helg i Garmisch, minst sagt. Och hon sa det att nu måste jag kolla på mina pjäxor. Tydligen så redan inför så var det lite grann så här, det går fort fram. Alltså, jag tycker också man såg, om man jämför splittarna, hur det var på förra tävlingen. Vart katten var de förra tävlingen? Hjälp mig. I Gran Montana. Tack. Då var hon ju inte särskilt snabb från till första mellantiden. Och sen så var tappet mer rimligt. Ja. Jag tror hon var liksom nästan sekunden efter på 20 sekunders åkning. Ja. Och nu var det ju väsentligen mindre. Mm. Det jag tror att vi snackar under 30, till och med var runt 20 någonstans. Ja. Så att hon är lite grann i en materialutvärdering, minst sagt. Att hitta någonting som både kan gå snabbt rakt fram. Men hon sa att det var skidorna som åkte med henne, för att när hon försökte vinkla så hände det inte så mycket. Nej, och de hade ju lite grann som i Chamonix också. Det har ju regnat och varit väldigt dåligt väder inför det här tävlingen. Och åka Super-G på, jag vet inte om de har salta. Jag misstänker det. Mm. Jag fick kolla hur det ser ut. Väldigt grovkornig snö med den där temperaturen. Och Garmisch är ju ofta väldigt varmt allting. Mm.
Och så kör en sån här med dålig sikt och allting. Det var så här, oskönt. Riktigt oskönt. Mm. Så det var ju absolut ingen bortförklaring från Lins sida, utan mest att det här måste jag få till bukt med. Och nu när hon också får chansen med att köra VM, så har ju alla anledningar att verkligen påskynda den processen. Cortinas Super-G är ju en annan cup of tea än vad Garmisch Super-G. Ofta kallt och torrt och fint underlag och väldigt snäll backe gentemot Garmisch. Bra sikt. Mm. Och när vi ändå är inne på Cortina så tänker jag att vi ska ta gå igenom lite grann. För nu är ju truppen kompletterad. Laget är uttaget. Det kommer vara 6 killar och 6 stycken tjejer. Och jag tänker att vi kan väl bara göra en liten VM-temp lite grann vart vi har någonstans. Om vi börjar med Stellafon som vi ju varit inne på. Har ju varit 23 i Super-G, 23 i Storslalom än så länge. Vad har du att säga om hennes möjligheter? Vad är liksom ett godkänt resultat för dig med Stella i VM? Nej, men för hennes skull skulle jag ju säga att alla är ju inte med på ett VM. Så att eftersom hon kör fartdisciplinerna så kan hon komma in topp 15 och få världscuppoäng med sig därifrån. Måste ju målet vara ändå. För jag tror att hon inte intresserar inte landslaget som skickar dit henne heller att hon ska vara 22 liksom. Nej. Att hon får med sig någonting som hon kan använda därifrån. Och vi vet ju i dagsläget inte exakt vilka som kommer köra vilka discipliner ska sägas. Nej. Jag vet inte det i alla fall. Vad tror du med ställning i en kombination? Är det aktuellt? Ja, allt annat vore ju dumt, skulle jag säga. Bra. Det skulle jag säga, absolut. Ja. Sen är frågan om hon är intresserad, för kombinationen är ju inte den mest återvärda disciplin bland alla åkare. Jag känner igen mig själv från den tiden att det var ju någonting katterna släppa in. Så att, ja, men på riktigt. Ja, det blir som sa det. Jag nickar. Nej, även om det är så här, jag vill ju absolut inte frånta, jag menar, Lisa var 9 förra VM:et och Felix var 10. Mm. Det är ingenting vi pratar om. Nej. Och inte de heller själva heller. Nej. Det är inte att de säger Nej. Så här. Den här 10:e platsen på kombin, den kommer jag ta med mig. Nej. För Felix säger ju 15:e plats i Bormio. Ja, jag låg 4 på OS i Vancouver. Ja. För jag säger det till någon. Ja, nej. Vad kom du då? Nej, Jerusalem. Det är så här. Saker vi inte minns. Nej. Det är liksom... Vi går in till nästa åkare. Där har vi Emelie Wikström. Har ju kört en del Europacup, har visat en hög lägstanivå. Jag tror hon har varit som sämst. En urkörning visserligen, men jag tror hon har varit 5:a som sämst på 3 race. Saknar väl fortfarande den här extra, jag vet inte om det är självförtroende eller om det bara är ett commitment till att ta chans. Ja, men det är precis som du säger. Alltså bara bestämma sig, okej, men nu går vi på skär istället för att sladda ut lite grann. Det är det enda det handlar om. Hon står rätt på skidorna, allting. Ja. Alltså så här, hon har material, fysiken, allting. Vinkla upp grejerna på skär. Om vi ska försöka komplexitera det lite grann. Just det här, har du varit i en sån sits själv där du känner så här, nu måste jag steppa upp? Nu är absolut, många gånger. Hur gör man för att ta sig vidare? Hur gjorde du för att ta dig vidare? Nej, alltså åt mig när det var sådana där situationer, det var mer så här att jag kände att nu har jag kniven på strupen, att jag fick press på mig. För jag har räddat min, ska vi säga, karriär många gånger sista tävlingen i Kvitfjäll. Mm. Det har gått ganska dåligt hela säsongen, så bara shit, okej, sista tävlingen. När man känner så här, oj, nu måste jag köra för min karriär. Mm. Att det blir lite så att kanske att någon ställer ett ultimatum att du ska du vara med. Mm. Då är det dags att börja åka på skär. Mm. Alltså, det kan låta hårt, men ibland kanske det man behöver. Mm. Ren och skär, bara resultatkrav. Mm. Ja, och då funkar det kanske. Och det kan, så här, tanken att när jag sitter och säger så till någon kan ju vara så här, oh, ja, men det låter ju hårt. Då känner man sig inte trygg och säker. Nej, det är kanske precis det hon behöver. Mm. Jag vet inte. Ja, men det kan jag tänka mig. Alltså, dels är det ju en skidfabrikant som ska ställa upp med material. Absolut. Du har en landslagsplats, du någon ska försvara. Så är det. Sponsorer. Ja. Alltså, det blir enklare. Och framförallt för hennes egen skull. Ja. Hårt. Bra. Men kanske det man behöver. Ja, vad har vi för förhoppningar på henne? Jag säger att om hon kommer... Ja, jag säger topp 10 på VM. Då har hon gjort det bra. Väldigt bra till det. Ja. För då hon har gjort det bra om hon kommer topp 10. Hon har kapacitet skidåkningsmässigt. Alltså allting får vara topp 5. Mm. Rätt dag, rätt tillfälle, rätt... Kanske bättre. Mm. Nästa. Vi har ju 6 stycken, så vi rullar på. Ja, vi rullar på. Det här är väl tjejen som någonstans ska leda laget i min värld. Ja. Cortina passar är bra. Greppig, hård snö. Det är inget som är i kranska gårda med is och grejer. Utan det kommer att vara toppförhållande, bra sikt. Relativt flack storslam, så jag tror att hon kommer att kunna vräka på bra. Lite grann som det påminner åkningen i Lech på parallellen, att det är plattan i mattan hela vägen och det passar henne bra. För hur storslam är det? Inget jättekrävande eller? Nej, det är när de flackar storslamerna i världskuppen skulle jag säga. Okay. Så att det är också en svensk backe, så att jag tror att det är många svenskar som har åkt bra där. 2 i Courchevel, 4 i Lech. Ja. Det är höga förhoppningar. Ja. Medaljkandidat. Absolut. Bra. Nästa.
Elsa Fernbäck, ju körde in i världskuppen på allvar i samband med tävlingen i Flachau. Ja, det här är ju också lite så här. Hon har ju kört åt sig en plats med tanke på att hon har ju framtiden framför sig. Mm. Hade hon varit 5, 6, 7 år äldre kanske man säger, ja, gränspuck på en plats liksom. Men jag tycker att hon har ändå visat en kapacitet som man vill. Ja, men okej, nu får du känna på ett VM lite grann. Kan tyckas. Mm. Har ju haft lite problematik efter just hennes fina insats i Flachau och hade ett mindre bone bruise i samband med för någon helg sedan när hon vurpade. Men hon är nu tillbaka i backen och är redo för VM som det låter. Är hon topp 25? Är det en rimlig ambition? Nej, jag tycker att man skickar ingen åkare utan ambition att ta med sig någonting därifrån. Då vill jag ha topp 15. Topp 15? Ja. Bra att du är med, Hans. Ja. Vi ser nästa. Linn Ivarsson. Tagit på en gång med en 28:e plats. Ja. Som sagt, jag vill ju ha någon topp 15 ifall att man ska... Det är det som är... Man ska få respass. För Linn Ivarsson har varit med så pass. Hon har kört ett VM. Hon har liksom ingenting att... Ska vi kalla det se och lära lite grann. Hon vet vad det handlar om. Mm. Topp 15 vill jag ha henne. Mm. Bra. Nästa. Jonna Lutman. Mm. Som ju är i detta nu och kör storslalom i Kravets. Vad har vi för ambitioner på Jonna? Jag vet inte vilka discipliner de har tänkt att hon ska köra. Om det är lite parallellteam. Så kan det absolut vara. Ja, precis. Så att det är klart att det kan vara ett bra kort att ha med. Mm. Och med det sagt, eftersom vi inte riktigt vet vilka discipliner och allting, så kan jag också känna lite tudelat. Jag tycker att det är jättebra att man skickar dit folk. Det är bra tryck i svenska grupper. Man kommer dit som ett gäng. Och samtidigt kan jag känna att ibland kan det vara lite jobbigt att vara på ett mästerskap om man inte riktigt känner att man... har någonting riktigt där att göra. Mm. För då, menar, det kommer mycket mer pressen på en vanlig världscup, alltså media. Mm. Frågorna kommer handla om medalj. Alltså det blir en annan atmosfär, andra förväntningar utifrån sett. Så jag hoppas att det inte påverkar att hon blir negativt inställd till VM. Mm. Om det inte skulle gå bra då, så att säga. Så att det, lite både och. Och sen kan jag tycka ibland att när jag ser på truppen generellt att det är en väldigt stor trupp. Mm. Vilket jag gillar. Mm. Min skidåkning känns att säga, superbra. Mm. Men jag kan också tycka att hungriga vargar jagar bäst. Det är någonting som ligger i mig. Så jag skulle vilja se att man ska veta att det krävs en del för att få en VM-plats. Mm. Utan det är ingenting man bara, du får åka till VM för du är näst på tur. Liksom. Och det tycker jag genomsyrar hela alpina Sverige om vi ska gå på stora bilden nu. Då. Mm. Att det är många ungdomar som får... De åker till Zermatt och Sassfeja och åker på träningsläger i bästa förhållanden, bästa backarna och världscupbackarna när de är 12 år. Mm. Då har de liksom ingenting att se fram emot. Och jag tycker även den här stegen ska fortsätta hela vägen upp till VM att man kanske inte ska ge bort VM-platser allt för enkelt. Nej, men som du säger, jag kan tänka mig att vissa är reservbetonade i en parallell. Eftersom inte vet exakt hur det ska köras. Precis. Och sen så, även jag håller med dig i sak, men det är också det är en rejält bantad trupp i förhållande till Åre. Ja. Till exempel, där vi var 4-4 i mer eller mindre alla discipliner. Ja. Sen hemmaplan, ja, visst. Kan hända mycket när man har erfarenhet från fartdiscipliner där sen förut man har tränat mer och allting. Mm. Men jag är ändå någonstans säger jag, man ska passa sig för att ge bort platser för gratis. Absolut. Vi ska generellt så. Ja. Vi ska gå vidare till herrarna. Vi börjar med Kristoffer Jakobsen. Mm. Också någon form av, kanske det tillsammans med Felix, någon inofficiell lagledare i det hela. För det, men det är ju Krille som bär fanan, det måste vi säga. Ja. Med hans kapacitet och hans, det han har visat upp. Liksom. Det här är ju en medaljkandidat med rätt underlag och rätt förutsättningar. Liksom. Mm. För det är ju också så, det här är, nu är det inga rutinerade rävar med. Äldst i truppen är ju Sara och Emily som är födda, de är ju 28 liksom. Mm. Så att Krille är ju en ung lagkapten i form av ålder 26. Nej men visst är det så, jag tycker man ser intervjuer och allting, han känns tillfreds liksom. Jag tror han är ganska bekväm med att också åka dit och ta de största frågorna på mer presskonferenser och allting. Mm. Jag tror också att, nu ska man inte smickra, jo det ska man visst göra, man ska smickra Kämp. För André Myhrer, jag tror han ändå att hans, när Krille fick vara lärjunge till honom lite grann, jag tror inte kanske skedde så himla mycket aktivt liksom att du ska agera så här. Nej. Men jag tror ändå att gå bredvid någon som ändå vunnit OS. Ja. Se och lära hur han ter sig och hur han gör och allting. Och så här, det... Jag kan tänka mig att det ändå ger ett know-how som ingen tränare kan ge honom på det sättet. Visst är det så. Och det har vi poängterat, eller många har poängterat just det här vikten med förebilder liksom, och att framförallt ha någon som du kan jaga hemma, som Anna Sven har haft med Maria och Frida. Ja. Alltså att gå bredvid någon som kan peka ut vägen när du just gör din break där. Visst är det så. Ovärderligt. Medaljkandidat. Medaljkandidat. Ja. Det blir fantastiskt spännande att se. Ja, det blir det. Är redan nu. Nästa. Felix Monsén. Ja.
Jag tycker ju att han har mognat både som skidåkare och som person på ganska kort tid. Ja. Nej, visst är det så. Cortinas backe är ju... Det är ju en annan, de kör inte samma fartbacke som damerna, utan en väldigt kort startlåsbacke på 26-27 sekunder var italienska mästerskapen förut, eller förra året. Och det är ett väldigt trixigt, brant parti, och sen är det ganska enkelt sådär. Om du jämför med typ Sankt Moritz, vad säger du då? Sankt Moritz är mer sväng lite grann sådär. Mm. Mycket övergångar sådär. Så det är väl snarlikt, det skulle jag kunna säga. Mm. Backen ligger i sol och allting, så att det är nog inte något så här jättelångt ifrån det. Men sen är han ju i form liksom. Han är ju stark och... Ja, det visar väl det kitspel om inte annat. Ja, nej men absolut. Så att det... Och när vi spelar in det här skulle vi säga att... Jag skulle vilja ha hans bästa placering hittills där. Du tänker en topp 14 måste det vara alltså? Ja, men VM... Var... Ja, du tänker VM, ja, VM 10? Nej, VM och världscup. Alltså, ja. Poäng ska han absolut ha. Ja. Jag vill ju ha en topp 10. Ja, ja. Nu tycker jag vi säger det. Ja, ja. Jag ska säga också, det jag sätter press på dem idag. Ja, det är väldigt hårt. Nej, men jag tycker alltså, det är kul. Nej. Jag sitter här och är definitivt och säger att allt är mysigt. Nej, det är bra, men han har kapaciteten, fysiken, inställningen och allt i material. På det. Vamos. Ja, vamos. Ja. Vi ska vamos till nästa åkare. Ja. Och det är Alexander Köll. Ja. Har ju haft en ganska kämpig säsong får man ju lov att säga. Mm. Rent resultatmässigt. Ja. Mycket här leder ju till det som hände i Val d'Isère när han vurpade på träning där. Ja, visst är det så. Alltså både han och Felix, vi fick ju rapporter från glaciären att de hade ju momentum liksom. Och gick på en propp. Val d'Isère, första träningsåket efter fantastiska tider dit. Åkte väldigt fort. Slår ut tänderna. Och min blivande fru Maria då har ju slagit ut tänderna. Hon säger ju att alltså, det är ett större trauma än vad man kan tro. Just när det händer i munnen som är så känslig och allting. Och det har nog satt sina spår tror jag lite grann. Mm. Mer än vad normalt sett. Men han kraschade i förra året spektakulärt i Kitzbühel och liksom flög helikopter ifrån. Och det berörde han inte. Men just tänderna kan vara rätt känsligt alltså. Mm. Och det är också därför han inte kör tävlingarna i Garmisch i helgen. Utan han lider fortfarande lite grann av sviterna sedan den här kraschen. Och väljer att reboota lite grann och ta nya tag in på det tror jag bra. Men vågar du vara lika offensiv med resultatkrav på Köln? Nej, det vill jag nog se att han kommer på benen och känns bra innan jag sätter han under blåslampan. Ja. Så får vi se. Min nästa åkare vill vi till. Och det är Mattias Rönngren som ju visade fin form i Adelboden. Mm. Jag tycker mig inte ha sett så mycket av Mattias så sett. Liksom, jag vet inte om det har varit, hur många storslamtävlingar har det varit? Har det varit 4 stycken nu? Ja, inte något sånt. Sen är jag lite rädd för att kanske backen är lite för snäll för Mattias. Mattias är extremt duktig när det är brant och tufft som Adelboden. Han är ju Adelbodens specialist. Mm. Och den här backen, den är ju snäll. Vi får ju se hur pass hög maxhastighet han har. Mm. Man hänger med grabbarna liksom. Men skulle du säga att han har större... Det är ju både en individuell parra och en lagparra. Mm. Parran är jag ju stark på. Ja, där känns det som att alltså i storslam, om han är topp 20 för mig, då tycker jag då är det klapp på axeln. Det är ju... Topp 20 gör ingen, vi är topp 15. Okay, top 5. Ja. Nej, men alltså, jag tycker, ska man på ett VM, då ska du ta med dig någonting därifrån. Han är ju också så här, han har ju varit med ett tag nu och kört världscup och så topp 20, så här, ja men vad ger det? Jag blir topp 15. Jag tänker att han fortfarande lider lite genom en utebliven försäsong. Det känns hårt med topp 15. Ja. Men okej då. Ja. Okej då. Nej, jag tycker det kravet ska man kunna sätta på en åker som topp 15. Ja. Men jag förväntar mig en... Då är... Parran kan vara bättre. Ja, där vill jag ha en... Där säger jag topp 10. 8. Ja, då måste vi köra topp 8 då, eller hur? Ja, topp 8. Nästa. Mm, topp 8. William Hansson tycker det är kul att se. Han kom in på kompletteringslistan. Ja. Var ju väldigt få hundradelar från att kvala i Chamonix. Mm. Vilket var väldigt bra med tanke på det man såg, eller också bra. Det var också lite bittert när man såg att Simonet som kör upp sig till pallen. Ja. Typ klättrar 27. Så är det. Det finns ju inga om och men. Nej, men det han var på, någonstans drar man linjen. Han var på fel sida liksom. Absolut. Men han är världens bästa junior. Alltså, är man så bra. Född 2001 och äldre. Yngre. Ja, givetvis. Och då tycker jag så här. In med han. Ja. För då har du så pass hög kapacitet. Så att det är klart att han vill jag se. Men nu har jag ändå visat 2 gånger. Både i Flachau och nu i Chamonix. Att så här, han kan hålla ihop ett åk. Mm. Och nu har hon redan varit på fel sida. Och visst, det finns inga om. Men han visar ändå att han har så att säga, förstått konceptet. Mm. Ja, visst är det så. Och på VM kommer han ju ta sig till andra åket. Jag kommer inte sätta något krav på topp 15. Men han har kapacitet att vara topp 15 med ett bra andra åk. Sista, åkaren.
Glädjande nog har vi Ole Sundin, ja, som ju har gjort sig bofast i toppen i Europacupen, ja, vilket är superhärligt att han har tagit den rollen. Ja, och sen framförallt när han vann genomåket på Europacup. Alltså när du vinner första åket på en Europacup i genomåket, då har du ju någon sorts pondus och självförtroende som är väldigt starkt. Mm. Likadant lite grann här. Ger man bort en startplats lite för enkelt kanske. Jag skulle vilja att han får jaga på mer. Jag kan tycka, och sen samtidigt, vi vet, vi får se hur Köln kommer han på bena till VM. Det, så det kan också vara lite grann så här, det kan vara bra för Felix också att ha en vapendragare bredvid sig, att man kommer dit som ett gäng liksom och sådär. Jag tycker ändå, alltså, han har varit så pass bred också i Europacupen. Jag tänker så här, kan han köra störtlopp Super G och kombi? Och framförallt om det inte är så här otroligt trilskande, så om det är en kort åktid. Mm. Alltså jag tänker ju, alltså som joker. Alltså ja, nog kan han ta några världscuppoäng där, om man har dagen. Vi pratar topp 15 då? Ja. Alltså det är ju en drömverkstad. Ja, men, men det blir ju, vad fasen, det är bara att kolla alla mästerskap som har varit. Ja. Alltså, jag säger, Razzoli har ett OS-guld i slalom. Mm. Han är ju ganska bra. Jo, men det är också en backe som inte är ordinarie världscupstopp. Nej, så är det ju. Men han har ju vunnit andra världscuptävlingar och allting, så att han är ju en... Ja. Ja. Men sitter man jämför på... inte Ole Sundin med Razzoli, skulle jag säga. Nej, alltså, men kan man med den åkningen... Alltså, det jag försöker säga är att det här är ingen vanlig världscuptävling. Nej, det är, för det är lite färre åkare med. Och, ja, allt handlar också om väder och vind. Alltså, vad heter det? Malojan i St. Moritz. Mm. Jag säger att det är inte osannolikt. Ja, jag är lite i valet och kvalet. Jag tycker att det är bra om man skickar folk, men jag tycker samtidigt inte att man ska ge bort platser för enkelt. Nej. Hårt sagt. Ja, men det är väl en sanning. Ja. Ja. Det var alltså VM-truppen, om jag inte är ute och cyklar. Det borde väl vara samtliga namn. Visst är det så. Vi ska då gå vidare till... Och just det, ska jag säga, det här börjar ju alltså den 8:e. Vilket alltså är en dag som är tisdag. Tisdag brukar det vara. Tack. Ja, om de inte kör en träning på måndag. Tisdag brukar det vara. Nej, de börjar med kombin. Damkombin. Det är första träningsdagen. Si. Här har vi ju, tack Claes. Invigningen får vi ju... Ja, jag vet inte om de sänder den. Mm. Men den 8:e i alla fall så drar det igång med kombinationen. Och sen så drar det igång. Det är ju några träningsdagar där. 11-12. Precis, det var det jag tänkte. Det lär ju vara en träningsdag för Alpine Command också. Det är därför jag lever kvar som arrangör i VM. Men det är Super G. Behöver ingen träningsdag. Är det Super G? Ja. Ah, okay. Ja, men i år var det ju startlopp, va? Ja, men nu är det Super G. Det är därför jag lever kvar som arrangör. Nej, det började ju tidigare. Stressen börjar. Ja, precis. Har vi A-nät i branten. Ja. Sen ser jag alltså schemat ut. Det här är bara printscreena, så vet ni, ett svagt ögonblick där. När katten var i race egentligen, då är det bara att ni printscreenar den här. Vi ska ta och gå vidare. Vi ska ju säga det också att det är ju ett VM som går på hemmaplan i Idre. Men det håller vi på till nästa vecka. Så det blir aktuellt, för de ska ju inte köra förrän den 13:e. Så vi hinner med en fjällstuga innan dess. Och det kommer ju bli en form av VM-special nästa vecka. När vi ska prata... VM. Dubbelt upp. Mm. Fantastiskt egentligen. World Championships Week, eller vad kallar vi det då? Ja, något VM-stugan. Något fancy panty. Ja. Vi ska kolla på laguppställningen för Garmisch, för det är den sista världscuptävlingen vi har före det ska dra igång på allvar. Och det är Monsieur Felix som gör det. Passar han bra. Det är återigen ett sånt här brutalt race. Det är inget fin lir. Det är mörkt, det går snabbt, det är tuff terräng. Man blir inte så himla skidåkningssugen när man såg racet i helgen, måste jag säga. I Garmisch. Nej, lite så. Jag skulle säga att om nu gillar inte jag att gå tillbaka till min egen karriär, men Felix är min motsatthet. Ju svårare och tuffare blir, desto starkare är Felix. Mm. Garmisch har aldrig tagit poäng i. Nej. Garmisch kan vara hans bästa backe, med andra ord. Du får egentligen bara säga, det är ditt track record så här. Okay. Här har Felix en chans. Här har Felix en chans. Hans 40 plus. Okej, okay, då har han här kommer Felix på topp. Nej, men alltså, han är ju stenhård. Fysiken, han är ju grym. Bra när det är tufft. Mm. Bra självförtroende sista race i Kitts. Kul att se Garmisch i helgen. Vad vill du se? Vi brukar aldrig vara så här resultatorienterade. Nej, men det gillar jag. Nu är det results liksom. Topp 15. Ja, pers. Bra. Vi ska ta och kika på FIS Predictor Challenge. Som Fischer ju var veckovinnare. Och för mig gick det ju uselt. Nej, jag glömde bort det. Ja. Är det att du inte vågar? Nej, utan det har jag ju tappat sugen nu när det har gått så länge. Liksom. Mm, så att det blir så här... förra veckan också. Not buying it. Vi ska kolla på... Just det, Fischer. Dina kontaktuppgifter har jag ju faktiskt sen det begav sig förut. Du ska få en kopp på posten. Men vi ska kolla på totalställningen också. Vem som är... Keisu har fortsatt ett grepp för Oskar Olsson. Och Fischer har vi då på plats nummer 3. Jag ligger och puttrar långt efter numera. 1200 poäng efter på en sjätte plats. Vi ska ta och kika då
på. Sändningstiderna är Garmisch, så ni vet när ni ska bänka er i tv-soffan. Där är fredag och lördag, så låter det inte luras av att det är på lördag det börjar. Nej, nej, nej. 11:30 på fredag, då smackar vi igång med Super G. Spännande. Ja, det, och det, jag tycker att herrfarten har ju varit lite grann som herrslalomen. Det är ju så här, alla kan. Ja, alltså det någonstans. Är ju otroligt hård konkurrens just nu, verkligen. Mm. Det finns ingen riktigt som dominerar så där klart och tydligt, utan det är stenhårt. Vi ska ta och slänga in en sista grej på, måste vi kolla här, jo då, det kan vi göra. Vi slänger in en sista grej vad gäller VM, och det vi ska bara titta i kristallkulan lite grann, vilka tror vi egentligen kommer vara på pallen inom inledande tävlingarna? Det är alltså damernas kombination och herrarnas Super G. Och vi pratade om det innan att så här, ja, Hans har inte spänt bågen när han sätter Mikaela Schiffrin och Beat Feutz och bubblar, men då kontrar han och sa, ja men Wendy har ju vunnit 2 VM i rad i kombi, hur tufft är det egentligen? Ja, vi var lite defensiva där, spelar ganska säkert båda två, känns det som. Inga överraskningar. Jag drog ett kort på Segerstedt i Super G, känner jag. Verkligen. Bara för att sticka ut sådär. Norskarnas facit i VM Super G är ju liksom dominerande. Så att jag tror att Norge kommer ha en gubbe där. Ja, det är ju fel. Men det är en kul tanke i alla fall. Men det känns som att Vlova, hon kan ju hämta liftkort och guldmedalj. Den är ju tokgiven. Verkar det som. Här har kriteringen, här har du medaljen. Ja, nej, men alltså så här, pallen Super G senaste världscup och slalom, hennes form, allting. Ja, ja. Okej, okay, Gisin. Ja, hon kommer inte gå, kom inte gå med medaljlös där. Du är även, alltså som du säger, eller Holden är. Du har några kandidater som normalt sett brukar vara lite mer enkelt för en favorit att vinna där, men på de sidan i kombin är det ganska så många som kan vara. Ja, jag undrar också hur det har varit. Det har varit en del belastning på vissa åkare. Jag undrar nu när man ändå hinner slippa upp en tävling. Alltså vissa har inte haft en tävling så vi helg sedan lever. Liksom. Får jag flagga för en sak? Jag flaggar för min bubblare. Ja. Blåva har kört många tävlingar, kör mycket Super G, går för totalkuppen. Schiffen har sparat sig. Kanske hon siktar på VM nu. Kommer dit, dunkar in Super G och allting, kombi. Men har hon tempot i sig då? Bubblare. Den som lever får se. Så är det. VM-tipset alltså, det är det som ni precis har beskådat. Vilket innebär att det är dags för Svenskollen. När vi då drar igång med Svenskollen så ska vi ta och puffa för Primetime. Appen som ju är en form av frågesport. Jag är ju otroligt svag för På spåret, TP och andra saker som fastnar i fläkten. Nästa vecka så är det faktiskt en VM-special i just Primetime. Så att där kanske... Här har då ska du vara med. Absolut, jag ska blotta mig. Ja, det tänker jag. Och det är ju faktiskt fina priser i potten. Jag tror det är både pengar och prylar är det som utlovats. Så att häng med där klockan 8:45 den 9 februari. Så ska vi se vad ni kan om er alpinhistorik. Det kommer vår historia. Mycket historia eller är det nutid? Det kommer vara lite en blandad kompott. Ja, men jag är ganska stark så jag säger. Ja, men det är bra. Ja. Jag tror att det är om det är 11 frågor eller om det är 13. Jag tror det är 11 frågor. Så att 11 eller 13 frågor. Ja, jag är på. Så missa inte det. Det blir superkul. Men då gäller det att ni laddar ner appen. Om ni går in på valfri plattform och söker på Primetime så kommer ni hitta den. Och loggan ser ni där. Vi ska bege oss till... Vill du börja i Kravets eller Folgaria? Kravets. Vi börjar med Kravets. Denna slovenska skidort där vi hade den här tjejen på plats nummer 5. Karriärsbästa i Europacupen. Ja, alltså vi har ju pratat mycket om henne och hon är på gång liksom. Hon har ju en hög kapacitet. Jag har inte sett henne åka allt för mycket, men det jag har sett av henne vet jag så här. Hon kan åka ännu fortare. Det här kan bli bra när hon får lite tid på sig, får lite rutin. Lite mer Europacup och så nästa år. Jag bara ser framför mig att det här, vi är på väg någonstans. För det här är ju en tjej, jag kollade bara lite tider från Norvik och junior-VM i fjol. Och även ungdoms-OS. Det här är ju en tjej som har väldigt hög kapacitet även i fartdisciplinerna. Ja. Hon har ju egentligen inga nackdelar. Nej. Utöver i det här, just nu erfarenhet. Visst är det så. Kul att följa henne. 2002 är hon född. Ja. Och det är ju ett jäkligt starkt gäng nu på Europacup dam. Födda 00 till 02. Ja, kommer inte. Det ska bli superspännande. Men också skönt då att... vi hade Sara Rask också som var 27, men givetvis då är det ju Hanna som verkligen slår på trumman här då. Och de ska ju rejsa när vi spelar in det här idag. Jag såg att det var uppskjutet på grund av
besvärligt väder som det kan vara i Kravets. Jag vet att Alexander Köll har sagt det, att här kan det vara dimma här uppe och här nere och i mitten. Så att, ja, hoppas att de kan komma igång med den tävlingen. Vi ska även kila vidare till italienska Folgaria, där det också är storslalom på schemat, där ju Mattias Rönngren jagar VM-form. Här har vi faktiskt åkning från tävlingen i tisdags, då han var 11. Med starten med 42 ska sägas, och de kör ju sin tävling i detta nu när vi spelar in det här, och då ligger han ju med ett lite bättre startnummer, så ligger han på en 13:e plats efter första åket, och dessutom William Hansson på en 27:e. Så här har vi ju förhoppningar på att det kan bli några poäng in. Ja, så kul att ha William också inne där. Eller ska jag kolla bilder. Man får ju se sånt här så sällan nu när man är ute ur cirkusen, tänkte jag säga. Han åker fint, Mattias, det går ju bra skidorna, så ut som han har bra inställning och allting också. Många som jag såg startlistan är ju några namn, Sarasen och med flera. Många som är där och jagar, jag vet inte, vissa lag har inte heller presenterat sitt lag. Så det är nog en del som också jagar lite ranking här, sista tävlingen av VM. Fiskar VM-platser just nu. Exakt. Så vi håller tummarna, men som sagt 11:e plats alltså i tisdags och nya... Bra körning. Ja, ser vi fram emot. Ja. Inte minst i Parra. Ja. Spännande. Avslutningsvis så vill jag prata om Carl Jonsson. Och då tänker du, varför vill du prata om Carl Jonsson? Nej, men det som är lite roligt, jag tycker att den här killen är ju, för ungefär 2-3 år sedan så vet jag att det var väldigt många, både inom landslaget och folk kring det, som sa Carl Jonsson. Ja. Här har vi någonting som är så otroligt spännande. Lite Krille-feeling liksom. Ja. Att, hög högsta nivå. Verkligen. Ja. Men sen så var det som att det inte... Det var ju väldigt stora förväntningar som inte riktigt infriades. Och det är kanske svårt att kräva av någon att såhär, du ska ta efter André Myhrer. Ja, men du har, när du blir så här, då har du en par race lite grann så här, där det är viktigt att få några stolpe in. Du studsar på rätt sida linjen. Och visst, det finns inga om och men och så där, men ibland kan det vara lite så att han gick vägen. Och så kanske han slagit lite åt andra håll åt han. Det är inte riktigt att slaga igen och trilla på rätt sida linjen hela tiden, utan... Och i fjol då, när man, jag tror han tog poäng, om det var 1 eller 2 race i Europacupen, kanske höga 20 då i slalomdisciplinen. Och man tyckte att det var lite ont i ryggen, och också när man träffade honom på Alpine Games så var det var inte det där riktiga suget som jag ville hoppas att se. Men då, när vi då å andra sidan var på Alpine Games nu i höstas, så var det så här, det här är en helt ny Carl Jonsson. Det här är Carl Jonsson 2.0. Så sjuk, ja, men så vansinnigt hungrig. Han får lägga till sitt fisknamn liksom. Ja, men, och det var ju så här, ja, men det är ju som att han har fått en, jag menar, det är ju många som kan, jag kan tänka mig, om du är så upphåsad. Mm. Jag kan tänka mig, ditt junior-VM-guld gör ju ändå att folk, det blir lite ryggdunk och så här, shit, du är shit Hans. Ja, ja. Och sen så bara... Pff. Ja, jag åkte ju från junior-VM-guldet till Europacup i Storslalom och vart sist i, nu kommer jag inte ihåg vad det heter, i Österrike någonstans. Det var så här, det var inte så lätt. Ja, men det är inte för alla. Nej. Alltså, jag kan tänka mig att det är mänskligt att bli ganska nedtagen på ett sätt som kanske gör att gropen blir ganska tuff. Konkurrensen där ute är hård. Onekligen. Ja. Och när jag då ser en sån här hungrig Carl Jonsson på Alpine Games, tänkte jag, hoppas han får betalt för det. För han ville vara med. Han ville vara där på ett helt annat sätt än sett tidigare. Och FIS-tävlingar i Sverige är ju en sak, men ser man liksom marginalen han har till nummer 2, minsta marginalen på de här 4 racen är en halv sekund. Och det är inte lätt att panga hem ett FIS-race i Sverige. Nej, alltså framförallt att vinna också. Oavsett vilken tävling den är, så är det svårt att vinna. Det är alltid någon jäkel som åker bra. Liksom. Så bra serie. Ja, och, liksom, de har ju varit både i Björnrike och Söderberget och Norby. Vilket gör olika typer av skiftningar i lutning. Och, så jag måste säga, heja Carl Jonsson. Jag hoppas att det här fortsätter, för att då kan vi ha... En riktigt härlig comeback att se fram emot. Det ger ju självförtroende. Verkligen. Jag menar, nu tror jag nog... Seger är seger. Ja, verkligen. In på kontot. Så jag hoppas privat och personligen att han får en chans i Europacupen när han är inne i stimmet här efter VM. Kan han behålla den här fina trenden? Och oavsett så... Nej, starkt kämpat måste jag säga. Det blir ju också så här tuffa Europacup-tävlingar medans VM går. För då är det så här, det är 4 österrikare som får åka. Ja. 4 schweizare. Ja, resten åker ju på Europacup. Ja. Så att det är ju... Det är inte osannolikt, nu är inte österrikernas ute, men det är inte osannolikt att en Pertl dyker upp. Nej, här, liksom, nej, han kommer inte köra. Ja, han kommer inte sitta hemma och peta naven. Nej. Ut och jaga och visa att de hade fel. Ja. Det återstår att se. Det var allt vi hade denna vecka från fjällstugan. Tack Hans. Tack. Nu gnuggar vi händerna. Ja, spännande vecka framför oss. Och ser fram emot dubbla VM. Hoppas ni gör det också. Vi ses om en vecka. Hej då!